make it any more like a third. Snälla. Är era målvakter de rädda straffar? Nej, jag vet inte. Kom så. Han går utan med dörren. Han sätter, han sätter. Men sluta, snälla. Åh, nej. Jaha, ja, det var ni ingen chans. Nej, till marken. Nej, men han gick på ett håll. Bordet till marken. Hur känner din magkänsla? Den känner... Vilken tid? Jag vet inte. Ja, hur ska det här bli? Har du sett något? En sant bröd. Ja. Ja, det är synd. Vad står det, va? Fan, nej. Han tar den här. Nej. Det är det bäst man går härifrån. Nej, hur många är de då? Fem var. Var det med det? Det ska ju vara klart nu, tycker man. Ja. Nu är det Capello. Eller, nej. Capone. Al Capone. Bror till Al Capone. Marco. Pratar inte så mycket jox nu, så alltså, kommer jag på film. Men här går det in och då blir det lite, va?
då blir det 2-2 då. Nej, det blir det 3-3. Och sen har svenskarna, sen har vi avgörande. 2-2 blir det. Femte straff. Har vi missat två då, har vi ju missat in. Ja, det står ju där på tavlan. 3-3. Jag måste ju funka nu. Jura. I år. Ja. Ja, det måste ni. Annars är det kört.